Vi skriver kontrakt till vår lägenhet som vi har köpt. Alltså det är helt sjukt. Okej. Nu är vi liksom inside my new home. Nu har vi varit liksom, vi har varit borta ett tag. Vi har börjat handla lite så här grejer. Bara så random typ lampor till, vad heter det? Ja, men till hallen. Bara så att man har ljus när man håller på att arbeta och grejer. Men lite så random, alltså målarsaker, sopsäckar, men ni vet. Och sen har vi även rivit upp allt det här, jag vet inte om jag visade det. Och även där, för att här ska vi öppna upp hela vägen. Och nu håller vi på att liksom ta bort all så här gammal tapet och det här i hallen. Så att man liksom får det finito and fresh. Och nu kan ni se färgen lite bättre här också. Ser ni? Alltså den är riktigt nice. Det blir, jag är säker på den där. Den här som vi ska ha däremot i sovrummet, den är lite, jag måste nog titta lite mer på den. Alltså den är jättefin. Men jag vet inte om den typ drar för mycket åt grönt. Alltså jag vet inte, jag vill ha ganska kallt, jag vill ha ganska matt. Jag vill liksom bara ha så här en fresh, en clean yta. Jag vill inte att det ska vara så här. Oj, nej men gud, här var det grönt. Utan jag vill bara att det ska kännas lugnt och härligt och liksom inte så här, utan soft. Sen tänkte jag väl att vi ska försöka smacka ner den här stora bokhyllan, garderoben, och även bygga ihop alla garderober som vi har, alltså smacka ner dem, för att ja, det skulle liksom bli garderobsväggar och grejer. Så det kommer bli så nice. Alltså jag tycker ändå det här går fort. Alltså det är som så här, vi hinner mycket. Alltså jag ska väl kanske inte ta så här ut i förväg och bara, åh gud, det går så fort, det är så enkelt, det kommer bli klar om en vecka. Nej, det kommer vi inte. Men det är ändå liksom så här, det känns nice. Och det är nice att det känns nice, för att jag gillar nice. För nice är nice. Men nu tänkte jag fortsätta riva lite tapeter här. Så uppdatera er om det händer någonting mer, lite roligare. Skål på det! Herregud, nu är jag slut. Fast jag tycker ändå, alltså det är så här, det är roligt. Alltså jag känner ju ändå så här, jag vill ju fortsätta. Alltså med mina armar. Oh my god. Alltså man märker verkligen hur otränad man är i livet. Men så här ser det ut nu. Så att alltså, jag sitter och tar bort det här. Vad jag vet inte ens vad det är. Kolla, det är sånt här fluff. Så det håller jag på att skrapa bort här. Och det tar ju lite tid dock. Men the mess is real. Men nu tänkte jag faktiskt pausa med just den här väggdelen. Och bara andas lite. Och så ska vi försöka få ner alla garderober. För att garderoberna måste ner idag helst. Alltså verkligen typ helst idag. För att imorgon så tänkte vi nog måla taket. Eller nog, vi ska måla taket, men förhoppningsvis så blir det imorgon, så att då behöver garderoberna åka ner. För det känns som så fort man har målat taket så kan man få upp lite lampor så man faktiskt ser vad man gör när man håller på. Vilket vore trevligt. Nej men alltså, gud, jag är helt svettig, men okej, nu är det så här. Att something has happened. Ser ni hur freaking stor hall det här är? Jag når inte ens över på andra sidan. That's crazy. Nej men alltså, jag blir så lycklig. För den där stora garderoben som var här tidigare. Alltså. Man bara nej. När man liksom kan få det här. En sån här öppen stor hall. Och bara. Oh, det kommer kännas så bra när allt det här är done. Som sagt. Det här ser ju också bort. Så att det kommer bli en platsbyggd garderob här. Som kommer bli liksom så här. Ja, den kommer ju som bli inmålad i samma färg som väggen och så. Och sen har vi verkligen bestämt. Alltså den här färgen som är här inne, som vi tänkte att vi skulle köra här. Det kommer inte bli den. Alltså den är för grön. Det är det som är så jobbigt med typ så här gräs, beige, whatever färg. För att det blir liksom så här. Man bara okej, nu vill jag ha en gräs. För er som inte vet vad gräs är, så är det en blandning mellan grå. Alltså det är egentligen en varm grå. Eller en kall beige. I don't know. Nej men alltså det som händer är ju antingen så blir det grönt. Eller så blir det typ rosa. Eller så blir det typ lila. Alltså det är så här.
man måste verkligen söka. Alltså den färgen är inte bara så här, åh gud, jag går och köper, för att alltså it's a jungle out there. Det enda vi ska göra nu idag är att vi ska, de här trådbackarna ni ser där, de ska vi bära ner i förrådet, för att de tänkte vi att vi kan ha kvar. Det är ju asnice att liksom ha så här med random shows i. Så att de ska liksom ner i förrådet, och sen så vet jag inte riktigt vad vi ska göra. Om vi ska försöka få ner garderoben och det inne som är där kvar i hallen, för att den måste ju som bort. Taket ska ju som sagt målas imorgon. Kanske man spacklar lite i taket ändå idag. Det är så mycket, men alltså jag är imponerad. Jag trodde verkligen inte att vi skulle hinna så mycket. Alltså jag kände bara så här, när vi kom hit, jag bara okej, men vi liksom gör det där, och sen så bara tar vi och liksom, gud, jag trodde det spökade, men det var den där saken som föll. Nej men så här, jag tänkte bara så här, okej, nej men vi hinner den där hålgrejen där, och vi hinner ta bort garderoberna. Alltså vi har hunnit riva tapet, vi har hunnit ta bort garderob, vi har hunnit göra det där, vi har hunnit, alltså så mycket. Alltså kolla bara här. Här är vårt sovrum, och här stod ju de där garderoberna. Man ser liksom bara, okej, okay. Nice. De ligger ju här, och de ska ju då monteras isär. Och även den här. Oh. Så att det är ändå liksom så här, det har hänt mycket. Jag är typ imponerad. Men nu är i alla fall min pojkvän ute och köper mat till oss, för att vi bara så här, vi behöver mat. Så att han går och hämtar pizza, och så liksom så här, får vi lite energi igen. Och kan säkert, för klockan är nu 6:30, så jag tänker liksom att det kan nog, vi kanske håller på till typ 8:30 där omkring. Sen så ger vi nu upp för idag, för att jag måste hem, jag måste duscha och liksom så här fräscha till mig, för att imorgon är jag lite att göra, så att jag kommer inte kunna renovera så mycket imorgon, vilket är jättesugigt, men what to do. Jag kan ju renovera alla andra dagar, men just imorgon är jag lite planer, så att alltså jag känner ändå så här, shit, alltså mycket som är hänt. Gud, mina djur bara, där sitter en bulldog och där står en chihuahua. Det är inte att de vill pip, utan de vill att min pojkvän ska komma hem igen. Duger inte jag? Är inte jag nog älskvärd? Kan ni inte älska mig som jag älskar er? Snälla. Fuck you då. Nu börjar dagen lida mot sitt slut, för att jag, nu är klockan liksom, den är 8:30. Och jag måste hem och verkligen alltså fixa mig. Den är inte ens 8:30, den är 8:50. Så att klockan har liksom börjat dra iväg. Och jag känner liksom så här, vi har varit igång sen klockan 8 i morse. Och alltså verkligen nonstop. Ingenting. Alltså så här, jag har knappt suttit ner sen klockan 8 i morse. Och som sagt, klockan är snart 9 nu. Så att jag tänkte att nu får det vara bra. Nu får det vara liksom chill. Allting bara är chill deal. You know the drill. För att, ja, jag kan inte köra slut på mig själv. Det går ju inte. Alltså det är liksom så här, ja. Nej men så jag tänkte faktiskt att jag skulle börja avsluta den här vloggen nu. För att, ja, nu är det liksom så här, nu ska jag bara hem. Så att jag hoppas att ni tyckte att det var spännande att hänga med. Och att ni vill fortsätta hänga med. För att jag kommer att fortsätta ladda upp såna här vloggar. Och glöm inte bort att ni kan ju kolla in länken är i beskrivningen, som är till min Instagram. Det skulle vara jättekul om ni vill komma, alltså komma dit till min nya liksom inredningsrenovering tjufs Instagram. För att, ja, alltså jag brinner för den. Jag laddar upp så mycket och liksom jag tycker att det är så roligt. Så att jag skulle bli jätteglad. Men som sagt, ni får det bra. Jag har glömt bort hur jag säger hej då. Hur säger jag hej då? Gud, jag måste verkligen kolla hur jag säger hej då. Jag har glömt bort det så länge sedan. Ska vi säga. Hej kompisar och välkomna tillbaka till en ny video. Okej, där. Ja, okej. Okay, jag förstår. Ja. Okej. Okay. Ja. Kom igen nu. Gud vad jag är seg. Där. Får ni jättegärna trycka på gilla-knappen, lämna kommentarer och trycka på den nya knappen, så blir jag superglad. Och så får vi igen i nästa video. Ni får det bra så länge. Hejdå! Nu vet jag hur jag säger.
Nej, men jag hoppas verkligen att ni gillar den här videon. För gjorde ni det så får ni jättegärna trycka på gilla-knappen, lämna en kommentar där nere och tryck på prenumerera-knappen. Det blir jag superglad. Och ni får det bra så länge. Hej då! Jag gillar verkligen att jag behövde kolla på min egen video för att komma ihåg. Nu är det illa.